10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ja. Snyggt. Där blev det lite. Det är som ett knallband. Ska vi ta den på väggen. Nu är på 18. Här är Anna. 1, 2, 3, 5, 6, 4. Här är det 9 där. 10, 7 har vi kört första varvet. Vi gick ut på 21,8, 21,9, 22,1. Andra varvet på 21,3. Och Alexander. Han är i mittpartiet just nu. Hoppar lite grann för långt. Stressad, nervös. Ny ledare. Silver. 10, 7. Sander hoppade ner på tredje plats. Nu har Elias på andra plats. Det skiljer inte en halv sekund mellan stegen. Ut på rakan. Ut på väggen. Ut på rakan. Jag säger att jag missade lite för mycket stress där. Så då fick vi en ny ledare, Elias. Det som jag sa, det är jättemycket på de 4 minuterna. Så på toppen har vi Elias, Wilhelm, Alexander och Fredrik. Det var 22 minuter. 3 minutes to drive. Positioning for 2 minutes. Up 2, 1, 3, 4, 5, 6, 9, 7, 10, 8. Den närmaste fighten är nu då består platån, lilla platået, in i mittpartiet. Dubbelhopp, dubbelhopp, ut ett stort dubbelhopp. Ett vinterhoppet, det slår ut mot väggen. Här har vi ledarbilen och andra bilen. Ut på rakan, passerar slingan där. Nu har vi Elias, före Alexander. Tredje plats har vi då Wilhelm och Felix Seru. Sebastian Lundberg på 15. Edvin Seru på plats. Det är tajta, inte 10 mellan dem. En riktig fight. Snygg körning. Spett på varandra. Jag drar upp mot väggen igen. Det är bra för när kommer de mot mig. I slingan. Ja, vi har 1,35 kvar att köra. Snygga ställningar. Nu går vi in på sista minuterna. 1 minute to drive. Positioning for 4 minutes. Det ser ut som att vi får ny ledare här. 6, 2, 9, 7, 10, 8. Ja, Felix, Wilhelm, Underbarn, Alexander Lundberg, Sebastian Lundberg. Ja, 35 sekunder. Felix fortfarande kvar. 20 sekunder kvar att köra.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Flagga. Alexander och Sebastian, nu är jag färdiga. Marcus är färdig. Ni andra fortsätter med att passera flaggan som viftas med. Ja, som det ser ut just nu här så blir det vinnaren Felix, Agnes Ryd, Wilhelm Sköldebrand, Alexander Landén, Sebastian Landén. Och så får vi titta på resultatet på resten kan jag inte säga. Alexander Landén. På andra plats har vi Elias Johansson. Tredje plats har vi Wilhelm Sköldebrand. Fjärde plats Felix Angseryd. Femte plats Sebastian Landén. Sjätte plats Edvin Angseryd. Sjunde plats Magnus Berglind. Åttonde plats Erik Hansson. Nionde plats Johan Lundberg. Tionde plats, namnet jag inte kan uttala nu, men Marcus Paninman. Då öppnar vi banan. Det här är alltså andra A-finalrundan i fyrvädring. Nu är det så dags för andra A-finalen i fyrvädring. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Bra. Det är inte så fint pärlband som första. Ja. Vi får nu gå på väggarna. Det kan köra. Första bilen så kommer man få se mig. Och 3 och 4. 7. 9, 5. 10. 6 och 8. Första varvet är det går 21, 5, 22, 1, 22, 4, 22, 6. Tätt, utan att tvåan, trean, fyran. 1, 2, 3, 4, ligger som ett pärlband efter varandra. 4 minuter kvar att köra. Så har vi Lila idag. Elias, Wilhelm, Felix, Alexander, Sebastian. Har vi Elias, Wilhelm, Felix, Alexander, Sebastian, Johan, Magnus, Edvin, Marcus och Richard. Position 2 minutes. 2, 3, 4, 1, 5, 9, 7, 6, 10, 8. Då har vi passerat halvtid. Heatet är kört. Här får vi från Elias på toppen. Nu kommer han förbi.
Där kom Felix och Alexander. Fighter. Vinterhoppet, vinterhoppet, större vinterhopp. Och till vinterhoppet. Rundar dem och så upp mot väggen. Nu har vi 203 närmaste fighten. Vi hoppar förbi föreställningen. Vi har 1.25 kvar att köra. Efter väggen, ut på raken. Nu har vi andra tredjeklassen som fightas. Vi har 1.10 kvar att köra. Elias har till lugnt och fryser andra. Håller 1 spåret. minute to drive. Positioning after 4 minutes. Går de in på visningen igen, fortfarande utvändat, men det är inte 10 del emellan dem. 7, 8, 9, 8, 10. Vi har 45 sekunder kvar. 35 sekunder kvar. Fight. Den är inne i det sista här. 25 sekunder kvar. Sen de hinner ta ett varv till. Så 15 sekunder. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Och det flaggadags. Så nu passerar flaggan så är det någon. Ryssen passerar först över mållinjen. Och där har vi vinnaren Elias. Och Felix blir 2, Alexander 3, Wilhelm 4, Johan 5, Edvin 6, Magnus 7, Sebastian 8, Marcus 9, Erik 10. Seconds to start. Sista avgörande av finalen i 4-väderskapet. Green Hills. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Snyggt. Som ett pallband. Spännande nu här. Det var totalt avgörande. 4.45 kvar att köra. Först upp till elementen. Med på raken kommer han ut. Passerar man bilen 1, 2, 4, 6, 5, 3, 10, 9 och 7, 8. 22-1 tror jag. 22-1, 22-3, 22-6. Och den första 4 bilen. Nummer 1, 2, 4, 6. Eller fortfarande samma nummerordning. Det är spännande. Ja, ingen vill göra ett misstag. Vi kommer att testa mycket just nu. Och där slår en del runt Alexander. Positioning after 1 Sätter minute. in positionen. 1, 2, 4, 6, 3, 5, 9, 8, Sen har vi 10, stora 7. platåhoppet. Lilla platåhoppet. Dubbeln i mitten. Stora dubbeln. Och vinkelhoppet. Och så kör vi mot lowriden. Ut på raken. Närmast varvning. Tackar för den. Har vi 1-1, 1-2. Där är inte 3 tiondelar mellan dem. Det är tufft. Resterande platserna där är det 2,5 sekund, 7 tiondelar. Kommer de ut på rakan där. Någon slog runt. Och det var 2 som slog runt. Han slog runt en gång till. Det var Elias.
Så då är Alexander Lundin tillbaka på toppen. Så har vi Felix på andra plats. Position number 2. Nu börjar det vara intressant här. 1, 4, 3, Så har vi Alexander Felix i bilen. 8, 7, 10. Fjärde plats har vi Adrian. Nu har vi 2:35 kvar att köra. Nu är det riktigt spännande här. Bakom kommer han ut nu ledare. I bil nummer 1. Strax efter. Nu har vi Felix. Wilhelm. Edvin, Sebastian. Mellan Edvin och Sebastian. Han har inte upp 3 timmar. Så det är helt uppbakom, eller bevakning hela tiden. 2 minutes to drive. 2 minuter kvar av detta lidande. Fortfarande. Kommer ut på rakan. Kommer ut mig. Och sen svingar. Kommer på sitt 9:e varv. Han prognos på 14 varv på 5:02. Om man kör in 2 sekunder till så kan man få 15 varv. 1:30 kvar att köra. Alexander. Wilhelm. Sebastian, Johan, Magnus, Elias, Marcus. Rövigt. Vi har 1:15 kvar. Nu är det dyra tider här. Slå runt kan kosta. Vi tappar lite tid här nu. Ja, 1 minute to drive. Positioning up to 4 minutes. 1, 4, 3, 6, 5, 9, 7, 2, 8. 45 sekunder. Det gäller allt. Den snurrar av, voltar in, svingar. Tur är så har en bra ledning. Så då är den kvar. Vi är nere på 30 sekunder kvar. Om jag räknar rätt här, inte han är främst strax. Hon har kanske, men den får ett varv till. Hon är på 19, 18 sekunder. Då kommer hon igen, går han in på sitt sista varv. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Flagga. Edvin i mål, Erik i mål. De passerar flaggan så är det målgång. 4, 4, 1. Och Alexander Lundin har passerat, är färdig. Felix blir 2. Wilhelm blir 3. Ska vi se var han är. Jag har inte fått i mål han är nu. Det är fler bilar fortfarande aktiva, Peter. Peter. Tack. Och där kom Wilhelm. Race finished. Alexander, Felix, Wilhelm, Adrian, Sebastian, Johan, Elias, Magnus, Marcus, Erik.